trycker på mellanslag eller på enter. Nu kör Sebastian motocross. Det här är del 2 av motocross. Ny version från den gamla som är från längre då. Oj. Det är likadant om man kör utanför banan, då räknar den in. Fel håll, rätt håll. Du är jämn, du är sexa där. Ja, jag vet. Det går ingen bra. Tre varv och fem varv, ja. Herregud. Det är långt före de andra spelarna, de andra motocrossförarna. Det är att jag blir varvad. Jaha. Kommer på sista varvet. Jaha. Men så är det på fjärde. Ja. Det är 6 motorkursförare, det är 60. Man ser på kartan hela tiden hur det ser ut. När det är långt det är kvar till mållinjen. Nu är det inte så långt kvar till mållinjen, det är något varv till tror jag. Han är inte duktig på det här. Nej. Du är säkert bättre. Ja, jag är ännu bättre. Nu är vi inte långt kvar. Mål. Det var Sebbes motocrosskörning. Hej då.